har även meddelat om att nu är mamma den enda diktarietemus som har en svensk telefon. Så att de får prata med henne och hon får bli min, hur säger man? Hon får ha fullmakt att agera för dig. Nej, hon får ta kontakt med dem och verkställa framstegen som borde tas.